Det kanske. Vi får se. Där. Där är de iväg i alla fall. Och en rot, vilken kanonstart där, men det hjälper inte för det kommer Söderberg. Skjuter nu kanon. Rot på en andra för Kjellberg, Claesson, Jerry Söderberg och så har vi Emil Persson. Det är intressant att se det här. Om Söderberg lyckas hålla rot bakom sig eller vad som händer sker och flytter. Ja, får lite tattarkast där Söderberg, men han lyckas hålla i där. Nu har ni rot på den andra. Jag försöker han på att knuffa lite grann på Söderberg. Du försöker sakta i kurvorna, du får gasa lite mer. Henrik Kjellberg sticker ut på en andra plats. Och hårt uppvaktade han också utav Claesson där. Det är Erik Claesson som ligger på en tredje plats. Och så har vi rot på en fjärde, va? Ja, så ska det nog vara. Då har vi Emil Persson. Nej, det hade vi inte alls. Vi har Jerry Söderberg och Persson där. Oj då! Ja, Johan Söderberg fortfarande i ledningen. Henrik Kjellberg. Och den andra, alltså Erik Claesson. Erik Claesson på sig på utsidan. Nej, det har du inte. Nu leder det sig på utsidan. Och Claesson, Rot och Persson tar sig upp. Jerry Söderberg, han är just nu sist. Ja, det vet inte fan. Johan Söderberg. Erik Claesson. Daniel Roth. Emil Persson. Henrik Kjellberg. Jerry Söderberg. Nu är det tjocka på igen. Nu är det Persson som... Det gick lite väl fort, men det gick fint. Rot uppe på en andra plats. Och sen har vi Persson, Kjellberg, Claesson. Mälan måste in. Kom ut på sista varvet tror jag, om inte jag har räknat helt järligt, men det vet man ju aldrig. Det har ju hänt förr. Åker och de åker, men det är fortfarande Johan Söderberg i ledningen före Daniel Roth, Emil Persson, Henrik Kjellberg, Erik Claesson. Och så har vi Jerry Söderberg. Som inte verkar funka så jättebra för just det tillfället. Alla åkte alternativet också tror jag. Nej, inte start nummer ett. Johan Söderberg har inte åkt det. Då hade de nog två varv kvar då alltså. Så har vi varning på nummer 15, Erik Claesson. Och där glider Kjellberg ut. Nej, han glider inte ut. Han lägger av. Han lägger av. Nu så ska vi se här. Om Roth lyckas. Och ta sig förbi eftersom Johan Söderberg inte åkt alternativet ännu. Nu ska vi se, då måste han ta sig in där nu. Leder han så pass mycket så att han klarar det här? Eller blir han av med första platsen? Det är säkert en linje i alla fall. Då tar vi så skjuter en kanon. Han håller i, men det hjälper inte va? Jo, han har jämsides, de är jämsides. Det är omkörningsförbud där ja. Just det. Det står ju Henrik Kjellberg, står ju där nere. Nu då, ska vi se. Söderberg på insidan, utsidan. Nej då, du vinner idag. Det är Daniel Roth. Och på andra platsen, Johan Söderberg. Trea blir Emil Persson.